Hej på er, ni ska fortsätta sin kära story. Tjejer ligger och sover. Hon drömmer om Don, tror jag. Hett stundar mellan Keio och Don. Men hon lyckades inte riktigt. Och då ser vi i spegeln den fula saken där. Hur kan den vara så fula? Den enda som ser bra ut är Keio i det här huset. Idag jag sa att alltså jag ska försöka få... Ni vill ju att Hulk och Don ska få barn. Men ni vill också att Keio och Don ska bli en flätt. Så jag ska försöka med det. Vilma knyckte en sak när hon var på jobbet. Och fan, drog in $63. Fan, vad tog hon för något? Vad har vi? Katalogen. Kittla ditt eget elfenben. Vi måste planera lite här. 17.00. Hon kanske borde ta och sova lite. Nej, hon får göra vad fan hon vill. Nu vaknade Keio bland en grönsallad. Har de inte? Alltså, vet de inte hur man lagar mat? Vad fan, kommer Keio tillbaka nu igen? Ska inte hon till jobbet? Hon måste ju till jobbet för fan. Kan ju för fan inte bara skita i jobbet sådär. Fan, kolla vad glad hon är. Ska få jobba. Hur glad som helst. Ah, ta vatten. Och så ringer vi Don. Har han skaffat en keps eller vad är det för frågan? Eller brukar han ha den kepsen på sig? Don Lotario kommer över direkt till den här fula saken. Utomjording. Alltså, vi måste skaffa. Det är ok. Men jag hade ju redan ringt Don. Nu är Don här. Kyss. Försök skaffa barn. Ja, vi kör på direkt här med att skaffa barn. De kör i Keio-säng. Det var det sjukaste. Somnar de nu eller va? Vi måste göra graviditetstest. Hulken är gravid. Oh my god, det ska ju bli spännande att se vad det blir för en unge i den där jävla... Hon äter för två! Det måste vi fira med att laga en mat som förhoppningsvis inte börjar brinna. Vi måste ju nästan få Don att flytta över hit nu. Jag tror nu det. Vi kör. Kan man be att flytta in där? Hörde. Ska du flytta in då? Don, ska du flytta in? Ska du flytta in alla? Ska du flytta in? Svara då. Han svarar ju inte. Det försvann ju istället. Klicka på knappen, gå till dela och slå ihop hushållen för att bestämma vilket sinne som ska gå vilket hushåll. Flytta in tillsammans. Okej. Okay. Jag fattar att det måste jag typ så här. Kan jag typ dela på dem så att... Nej, men jag vill att han ska bo i samma hus som oss. Så... Nej, de är tre stycken där. Vi tar med dem också. Ja. Sälj alla möbler på tomten. Nej, vi tar med alla möbler som det här hushållet har. Får vi alla de pengarna också? Jag tror det. Jävlar vilket stort hushåll. De har ingenstans att sova. Så de får dela på sängarna allihopa. Är Don borta från jobbet? Vad fan? Han skolkar från jobbet då. Det var det sjukaste. Vilka är de här? Vad har de för relationer? Måste vi lära känna de här personerna. Vad har hon för jobb om två dagar? Hon är diskassistent. Hon är väl med ett spöke. Vad har de för relation då? Och vi fick alla pengar också. Så de tog med sig. Sjukaste. Kärleksbar, älskar och flickvän. Där står det vad de har för relation. Vad heter de här? Dina. Nina. Tina och Nina. Jävla många han kände. Vad är för relation? Bekanta. Dina. Bekanta. De borde tillsammans med att vara bekanta. Jaha. Går ju också att göra så. Nu börjar Hulks arbetsdag snart. Det är Keios chans att börja hålla på med Don igen. Kan vi ta och prata lite med Don här? Men för fan klicka på Don. Be om råd. Nu ska vi få upp flättandet här. Hur ser relationen ut med dem? Eller? Vi måste öka det här jättemycket. Funkar det om man typ så här bestämmer vad han ska göra? Testa, för nu kan jag störa vad han ska göra. Jävlar, jag tror det höjs med. Vad ska Keio nu då? Alltså jag kan ju göra, alltså jag vet inte. Alltså, Keio är ju riktigt het på Don. Så om jag gör att Don ska göra någonting romantiskt med henne så kan det bli något positivt. De blir bara skötsamma. Så jag tar typ såhär. Ett riktigt komplimang.
Verish. Tuga. Vad ska hon göra? Ska hon sova? Då vill de sova bredvid henne. Tuppla. Vill han inte sova i samma säng? Oh my god, han flötta. Han är flöttig. Vi kanske kan göra någonting med Kaya. Bröm utseende. Vad har du gillat? Nej, det här går inte. Det går neråt här nu istället. Kan vi göra typ att hon flöttar? För nu är han flöttig, så kanske hon flöttar. Det kommer gå åt skogen där. Kan hon bara sluta gå härifrån? Gå hit. De gillar inte det tusan också. Då får vi ta och diskutera intressen. Alltså jag ska fan lyckas. Jag ska lyckas. De är bros. Ska hon sova igen? Nej, hon får väl ta och sova då. Men de börjar ändå bli ganska bra vänner här. Ja, alltså jag tror jag tar avslut det här. Helt oplanerat fick jag Don och hela hans släkt att flytta in i det här hushållet. Så om vi fortsätter någon annan gång. Alltså jag måste typ så här ha mer tid på mig. För att det känns som det kommer ta tid att få dem och Kay och Don att gå till varandra. Så jag måste filma någon gång när jag har lite mer tid. Vilket jag kommer göra. Men det här får räcka för det här avsnittet i alla fall. Vi har kommit en bit på vägen. Och fortsätt tipsa vad som ska hända i avsnitten. Det är ni som bestämmer storyn såklart. Kommentera. Ge tips. Vi har fått Hulken gravid. Som ni önskade. Då ska vi bara få Kay och gravid med Don också. Om det går. Alltså jag vet inte om det går. Det är säkert omöjligt. Men jag har gett upp. Jag ska försöka. Tack för att ni tittat. Så syns vi nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då.